Jag har låst upp dörren. Jag har inga skott. Vänta, vad är det nu? Nej, men det är ju jättemånga här. Ja, men spring förbi dem bara. Spring rakt fram och sen så. Men han är ju så jävla långsam, den här gubben. Kan han inte fatta att det hamnar? Oj! Sprida din gud. Åh, det här var tur att inte jag behövde spela.